Rök och Anna. Världspolitiker, det dåliga faderskap om sex och våldtäkt och populism. Det vill jag ha energi och något med pitchen som det var att jag som det är mediciner som ger det och inte det jäntor som vidja och allt det här. Jag har salami i hjärsta. Och till spela kontor men och allt det är ordnat att sälja jäntor och kvinnor och lägga familjer. Och han sier mannfall til det ser lengt ut av skøyde til helvete. Jeg kom ikke til rett at jeg kunne ta i dodge vegna sprøyte vi for vidger. Skal senda demoner kneppa til den gråna vel og herlige, så stekte Tormo og landslagtan og politikerne førjen. Fyrir at bøsselikapitet til fyrst land, politikerne høttlagt av landslagtan til de damer hitja fullt av myndene i fra alder og flere det kom vel. Det fyrir at det er føringar at Epsonsmans fra ånd hava skreivet info med og anna. Det lägger naturen av människor. Det vill ju hellre ha våldtäkare profiler utan smugglare haschare. Förrän borde vara bombad till packarna till. Hellre borde finns land. På inte. Vemlet bara att leva i färgen. Vemlet är det. Och beskrivligt upp i härligt system. Gånger sig upp. Det är korrupt. Det är vemlet. Det är psycho. Så de är det bara. Det är något.